Häromdagen kom det nya numret av tidningen QX och på framsidan där ser man vad de kallar höstens kärlekspar. Det finns de som redan nu har utsett nästa film till en blivande gay-klassiker. Filmen heter Are We Lost Forever i regi av David Färdmar, biopremiär 25 september. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, du behöver inte säga någonting. Vi är nästan klara nu. Det är bara sängen i sängen också. Sängen? Jag är inte intresserad av att träffa någon ny. Ja, du behöver inte träffa någon ny för att hitta en ny pojkvän. Adrian, du ska bara ha lite kul. Jag är glad att du ändå ville träffa mig. Jag saknar dig. Så in i helvete. Skål. Jag kommer aldrig träffa någon som är lika fin som du. Vad håller du på med? Jag vill tillbaka min säng. Vår säng! Du och jag får prata om någon annan då. Vi måste faktiskt sova här. Vår säng! Vad är ni då? Bra, va? Det är bättre att vi som redan känner varandra knullar en natt. Mamma går hem med någon total främling. Just det. Välkomna in på scen, David Färdmar, Björn Elgerd och Jonathan Andersson. Ja, David, som både manusförfattare och regissör, så du har drabbats, det är många som både har skrivit låtar, skrivit böcker, gjort filmer, som har insett att för att nå största möjliga igenkänning, var så personlig som möjligt. Ja, men jag skrev det här manuset utifrån två stycken egna breakups som slutade på ganska likvärdigt sätt på något sätt. Och så skrev jag manuset och sen så tänkte jag att jag skrev en personlig historia. Och sen så när vi började jobba med projektet och skådespelarna läste och teamet och så här, och sen så när filmen kom ut så säger alla, men gud, det handlar om min separation. Så att jag insåg väl att ja, så är jäkla speciell är väl inte. Mm. Sen är det min erfarenhet efter att ha sett, jag vet inte hur många hundratals filmer med gay-tema, det är att det finns väldigt ofta någon sorts problem mitt i det hela. Jag menar, nu ska ni separera, och det är ju ett problem i för sig, men ändå liksom en annan typ av problem. Förstår du vad jag menar? Ja. Varför inte här? Nej, jag vill göra en film som inte fokuserar kring deras sexualitet och inte att det skulle vara ett problem, ingen skulle bli liksom hånad eller slagen eller misshandlad eller våldtagen, och alla skulle överleva när eftertexterna var klara, spoiler, utan att det skulle handla om en separation. Och det var det som var problemet, inte någonting annat. Mm. Björn och Jonathan, nu, ni, alltså dels är det en del väldigt liksom rakt på sexscener, och det är mycket känslor, det är mycket gråt och det är som separation. Hur var det att jobba ihop? Du får lämna över din mic. Det var jättekul att jobba ihop. Det har känts så fint tillsammans med Jonathan. Ja, detsamma. Ja, verkligen att vi får dela varandras resor i det här med att göra slut och vad det är att stå med hjärtat i handen och allt man går igenom. Hur fånig och löjlig och naken man är tillsammans. Vi får dela varandras berättelser in i den här filmen. Och det är ju de, alltså det handlar om starka känslor i de scenerna som kanske är svåra. Det här med mycket sex och sånt, det är ju inte, det är ju det här
känslomässigt, det är den riktiga plurbiten, tyckte jag. Det finns redan nu ett intresse i utlandet, filmen, eller hur? Den har redan visats på sina håll. Ja, den, nej, men vi har fått, den har sålts till 11 länder eller hittills. Och den går upp på bio i Tyskland nu till i, senare i år. Och, ja, lite sånt. Lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket.